Uppgift 7, koordinatsystem att visar graferna till en rätt linje F och en andra graderingsfunktion G. Så F och G då. Den rätta linjen är F och G är den där kurva eller andra graderingsfunktion. Besvara frågorna med hjälp av graferna för vilka värden på X gäller att G av X är mindre än 3. Alltså den här kurviga mindre än 3. Så har vi ju den här är 3. Ser du där? Där är 3. Så mindre än 3 betyder alla dessa finns i området där. Så har vi x är större än negativ 3. Alltså x här. Vi letar efter x. Och här är det 4. Så. Ser vi där. Så mindre än 4. För vilka värden på x gäller att f av x minus g av x är lika med 0. Så om jag skulle kunna sudda allt som jag har skrivit här nu. Så. Eller ritat, inte skrivit. De är 0, det betyder att de träffas där. De korsar varandra. Så där är det. Och där är det. Så har vi x är lika med negativ 2 och x är lika med 4. Hur vet jag att de ska vara lika, alltså att de ska korsa varandra? Jo, därför om jag adderar båda led med g av x, därmed g av x då. När den här är 0 så har vi f av x är lika med g av x, de är lika. Så när de är lika, deras y är lika. Det betyder att deras x är lika också. Mm. Det är därför att de där två punkten. I den här, i a, ni behöver inte skriva på det här sättet. Ni kan skriva x är mellan negativ 3 och 4. Kan ni också skriva. Om ni kan inte beteckna på matematiskt sätt då. Det är godtagbart också.